Välkommen till Östergötland. Jag heter Anders och ska guida er genom landskapet Östergötland. Till min hjälp har jag Lisa och Angelica. Östergötland är ett landskap i Götaland som gränsar till landskapen Småland i söder, Närke och Södermanland i norr, i väster till sjön Vättern och i öster till Östersjön. Finns det då något som är unikt med Östergötland? Är det flyget i Linköping? Är det alla medeltida byggnader? Kanske Göta kanal? Är det de sällsynta blommorna som är unika? Är raggmunk speciellt i Östergötland? Eller är det möjligtvis dialekten? Ja, frågorna är många.